Jag har inte sett eller pratat med någon på 4 dagar. Ja, sen i fredags. Vet du vad alla är? Alltså, de där maskinerna, de bara dök upp. Är det fler maskiner på kalhygget? Snälla, ta det försiktigt. Va? Är de distraherade? Av en radio? Det är ju fantastiskt. Då kan vi helt enkelt leta efter saker som låter. Stenhaga gård. Ja, det ligger bara lite längre fram på samma väg. All right, vad bra. Så vissa från trakten samlades där. Vår familj har känt familjen Andersson sen innan jag föddes. Då kanske det var farmor och farfars idé att mötas upp där. De har ju gott om plats på gården. Vilken tur att du hittade mig. Det finns ingen annan jag kan vända mig till. Jag var ute och tältade med min gamla scoutpatrull. Alla har fyllt 18 i år, så ja, det blev lite fest, du vet. Vi var där ett par dagar och hade jättekul, men sen när jag kom hem, det var då allt började. Mina kompisar, till och med poliserna, alla är döda. Min familj, jag vet inte om de lever. Hoppas någon kan hjälpa dem.
Är vi för sent ute? Klarar du att ta koll på dem, tror du? För ett viktigt meddelande till allmänheten. Alla civila ombeds genast bege sig till sitt närmaste skyddsrum eller gemensamma evakueringsplats. Boende på IBO. Är det låst? Vad konstigt. Nyckeln borde ligga någonstans i huset. Du, ska jag möta upp dig i ladan? Jag mår bättre nu och jag tänker ändå inte stanna kvar här, ensam och instängd. Jag lovar att vara försiktig. Thank you.
Jag känner dem på gården. De är väl i 70-årsåldern ungefär. Deras dotter Anita är ganska ball faktiskt. Min favoritvuxen typ. Vi pratar över radion ibland när hon är ute och kör. Eller om jag är ute och tältar. Hej, det här är Anita. Jag är så ledsen att jag inte kunde ringa för nu. Det har varit jävligt stressigt här. Vad tusan är ni någonstans? Alla boende i området måste ta sig till Salthamn omedelbart. Ring Johnny i kyrkan och kolla om han kan köra er. Han vet att pappa inte kan köra längre. Ja, jag måste gå. Vi hörs sen. Åh, vad skönt! Så Anita och de andra fick med sig alla till skyddsrummet i Salthamn. Lysande! Då är det där alla är. Det måste de vara. Vänta lite. Kan du hämta deras verktygslåda innan du går? Den ligger i sjöboden nere vid bryggan. Du har ju hjälpt mig, så jag vill hjälpa dig också. Till ladan. Det var nära ögat. Känns konstigt att vara här. Det var ett tag sedan. Hittar du verktygslådan? Toppen. Ta med den hit. Min hemliga plan är att fixa en fältradio åt dig. På scoutlägret i somras visade jag de andra hur man juxar med radioapparater. Vi hade så himla roligt. En sekund bara. Så, nu ska det funka. Ta den här. Vi vet ju hur farligt det är där ute. Så, nu behöver vi bara ta oss till Salthamn och möta upp alla där. Det är bara över bron. Typ det närmsta vi kommer till en stad här i skärgården. Förresten, jag ville bara säga tack för att du hittade mig och för att området känns lite säkrare nu. Vill inte ens tänka på vad som hade hänt utan dig.
right, Therese. Vad skulle Anita ha gjort? Tänk efter nu. Så om man lägger ihop allt. Regeringen gick ut med ett viktigt meddelande till allmänheten i radion i fredagsmorse. Hesa Fredrik tutade och då säger försvaret att man ska ta sig till närmaste skyddsrum om kriget kommer. Och här är det alltså Salthamn. Då betyder ju det att alla redan var i säkerhet när maskinerna kom.
Du borde komma upp på bron ganska snart. Bin ligger på andra sidan. Kanelbullarna på kondiset är fantastiska förresten. Glöm inte använda fältradion om du... Hallå? Det försvinner hela tiden. Det verkar vara något som skapar stora störningar borta hos dig. Mycket bättre nu. Mottagningen var värdelös förut. Det verkar som att den där grejen du förstörde skickade ut någon slags radiosignaler. Fortfarande inte en enda levande människa, så. Herregud. Var kommer de där maskinerna ifrån? Och varför försöker de döda oss? Kan det till och med vara ett annat land som krigar mot Sverige? Bra att du skolkade från historien, Therese. Snyggt jobbat.
Va? En död människa? Åh, nej! Hur kom de där fästingarna in? Åh, nej, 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 nej! Så det är verkligen helt tomt. Det kan inte vara sant. Var är alla? Alla verkar ha en symaskin nu för tiden.
Om du har lite flinka fingrar kan du förstärka dina kläder eller göra dem mer motståndskraftiga. Och du kan säkert komma på fler sätt att använda den. Vi ses i skyddsrummet snart. Kanske ingen idé om alla redan är borta. Men jag bryr mig inte. Jag kommer dit ändå. Snälla, säg att du hittar någon ledtråd i skyddsrummet. Vad som helst. De blev evakuerade därifrån alltså. Jag fattar. Det måste ha varit Salthams civilförsvar som ordnade det. Om du har deras adresser, leta igenom husen och försök hitta några dokument eller något. Får inte vara döda, det får... Fan! Okej, vi hörs sen. Vi är man och tjutit i flera minuter. Jag försöker få tag på Peter och se om försvaret har kontaktat honom. Men jag har evakueringsplanen hemma. Så ring mig så fort du hör det här. Anita lät helt panikslagen på svaren, eller hur? Hon får ju aldrig panik.
Hammargren. Ja, det är den där sura gubben. Han bor nere vid hamnen, tror jag. Jaha, är det vid Anitas hus? Hon flyttade tillbaka hit för ett par månader sedan bara. Föräldrarna börjar bli gamla och pappan har inte riktigt varit sig själv på sistone, så... Hon brukar alltid muntra upp mig när mitt liv är piss. Typ som när jag blev dumpad. Och det var ändå när hon själv låg i skilsmässa och precis hade fått diagnosen. Gud. Hoppas verkligen Anna och barnen hann iväg innan huset brann ner. Var kan han vara nu? Klarade mig. Jag är i skyddsrummet nu. Åh, herregud. Det är så hemskt. Vi kommer inte hitta dem. Eller hur? Hittade du lösenordet till datorn i skyddsrummet? Vi försöker med det då. Jag måste få veta. Thank you.
Där är du ju. Skönt att du lever. Nu kollar vi den här datorn. Så Salthamns civilförsvar kontaktade alltså armén, som bad dem samla alla vid Saltvallen. Det är idrottsplatsen. Den ligger jättenära. All right. Fortsätt du. Jag har fortfarande så jäkla ont i benet. Det var tufft nog att cykla hit. Jag stannar och stöttar dig härifrån. Men vet du, vi kommer fortsätta kämpa, du och jag. Det hade Anita gjort.
Ledningscentralen Västland, kom in. Det här är kontrollpodden på Vaxjö. Men inför görsregnanten. Vi behöver omedelbar förstärkning från huvudstyrkorna på åkermarkerna. Kom. Evakueringen är slutförd. Återvänd till bas. Kom. Löjtnant. Vi låser ner Västland om 10. Rapportera status. Kom. Anderhage. Jävlar. Central Pontus Kovacs, granatkastarplutonen. Ledningscentral Västland av... Va? Vem är du? Jaha. Okej. Lyssna noga nu. Situationen är kritisk. Kan du möta upp mig vid Västlands ledningsbunker? Det är ett stort bergrum på södra Saltholmen. Försök hitta en militärkarta. Vi behöver få kontakt med dem. Klart slut. Armén? Är det sant? Vänta, jag byter över till rätt frekvens. Det här är Therese Knutsson. Åh, vad skönt att vi har hittat en till överlevande. Kom. Korporal Pontus Kovacs. Jag är tyvärr ensam. Fienden har dödat hela min pluton. Det är tydligen flera kompanier här i skärgården som också utplånats. Kom. Förlåt, men kan du förklara vad som har hänt? Varför har inte armén slagit tillbaka mot de där maskinerna? Kom. Vi försökte. Men inom ett dygn så var det fullt krig. Det var så många vi... Det har till och med rapporterats om ännu större maskiner. Det var helt brutalt, kom. Vet du vem som har skickat dem? Och var är alla människor? Kom. Nej, ingen aning om var de kommer ifrån. Jag hjälpte till med evakueringen av civila till Västland före attacken, men sen dess har det varit radiotystnad därifrån. Kom. Radiotystnad. Alltid redo, som man säger. Klart slut.
Hallå? Jag har lyckats ta mig till Västlands huvudingång. Är du på väg? Det är något som är fel. Västland svarar fortfarande inte och jag kommer inte in. Jag undersöker vidare tills du kommer. Klart slut. Där är det ju. Det här är alltså Västland. En enkel soldat som jag kommer inte in i en sån här högsäkerhetsanläggning. Men det gör tydligen de där jävla maskinerna. Ja, jag såg dem. Jag sökte igenom en av de döda maskinerna och hittade det här passerkortet. Det är trasigt, men jag tror det är så de lyckas ta sig igenom. Om du hittar fler borde vi kunna sätta ihop dem till ett helt passerkort och komma in. Jag fortsätter försöka få kontakt med staben så länge. Thank you.
Det funkade. Okej. Okay. Det första vi måste göra är att slå på strömmen. Vi måste hitta generatorrummet. Vi delar upp oss så går det mycket snabbare. Och stay out of trouble. Meddela vad du hittar där inne. Om du hittar något. Och var rädd om dig, är du snäll. Jag behöver dig. Klart slut. Minken, det här är Fänrik Pavel Svoboda. Fienden närmar sig och förbereder anfall. Vi behöver omedelbar förstärkning. Repeterar, omedelbar förstärkning. Bekräfta, kom. Vi kan se 4, 5 maskiner som närmar sig. Vi kan inte hålla Saltums tunga mycket längre. Bekräfta, kom. Stor, redo! Hallå? Strider mot flera fientliga maskiner här borta. De är överallt. Fienden är oskadliggjord. Hittills inga spår efter överlevande. Varken militära eller civila. Ja, det här känns inte bra. Jag har hittat ledningscentralen. Jag går in. Ja, det är hela bunken är tom. Kom. Uppfattat. Nu är det verkligen bara vi kvar nu. Alla andra är alltså borta. Klart slut. Gött. Strömmen är tillbaka. Bra jobbat. Ta dig tillbaka hit till ledningscentralen. Kom.
Hallå, där är det ju. Kom bort hit så kollar vi på den här operationskartan. Västlands stab saknas i strid. Det enda vi har är deras operationskarta. Armén använder dem för att planera militära operationer och bevaka det aktuella läget. Det här kriget är långt ifrån över. Vi får fortsätta där armén slutar. Försöka ta oss till de mest strategiska platserna och slå tillbaka mot fienden. All right. Vi fortsätter leta. Förhoppningsvis hittar vi svar någonstans. Och hittar våra nära och kära. Och får reda på vad de där maskinerna är egentligen. Vi har väl ändå inget annat val. Alltså, jag vill verkligen hjälpa till med det jag kan. Men ärligt talat skulle jag helst slippa gå ut dit igen. Ja, det är nog säkert att du blir kvar där, Therese. Jag stannar också och försvarar Västlan. Det är bra att vi har en alternativ plan om vi behöver retirera eller bli kontaktade av allierade styrkor. Thank you.